Ja, just nu så är jag i full gång av att revolutionera just hela komiken som underhållningsgenre. Underhållningsgenre i sig är en sak som får mig att bli glad och road. Och det tar mig tillbaka på många sätt till en tid innan pandemin och det här när jag hade vänner och nära och kära omkring mig. Ja, jag kan nog minnas att det första som fick mig att skratta i barndomen, det kan nog mycket väl ha varit de här TV4s barnprogramsmorgnar. Att det var ju två jäkla råttor, kommer jag ihåg, som diggade ostbågar väldigt mycket. Och jag menar, bara det tycker jag är jätteroligt. Jag menar, råttor är ju allätare och sånt där, så kommer de att käka ostbågar. Jag menar, hur kan man få en så befängd idé? Men snälla rabalder, stick till råttorna i Bloodborne istället! Jo, alltså jag menar, det fanns ju något skämt där som jag kanske var lite för nytt ändå för, vad heter det, den svenska komikerscenen. Det var något som involverade till exempel nätaggregatet på mitt bredband och det blev ju jättetokigt där med att den gav ifrån sig sådana här ljud som påminde om en rovfågel jag hörde en gång när jag var utanför Bromölla. Jo, jag skulle sälja min skruttiga bil till en köpare och bilen var så jävla skruttig att jag betalade köparen det ursprungliga priset för att bli av med skiten som en köpförmån till kunden. Och ja, alltså jag efterskänkte alltså summan för vad bilen ursprungligen kostade när den var ny. Jo, men bara från ingenstans så kom det fram en lasertajt brud så här från ingenstans och bara frågade så här: ja, var ligger närmsta jordgubbskiosk någonstans? Och jag bara svarar så här: jo, bakom frysdisken i Bromöllas lokala ICA-butik. Och jo, då kommer slutklämmen här. ICA-butiken var upp och ner. Vadå, såhär ICA-Stig så bor i Australien liksom? Alltså jag är ju någon sån här som inte tänker, du vet, fyrkantigt utan mer av en sån som tänker globalt, som en cirkel. Alltså fast en tredimensionell cirkel och det är ju som en sfär. Och jorden är ju en sfär, sist jag kollade. Och därav kommer mitt globala liksom cirkeltänkande in i det där, hur jag ser hur en sak leder till en annan tillbaka till originalet, alltså till startpunkten. Jo, det är så här att när jag sitter och snurrar så här på jordgloben så brukar jag leka att jag avpopulariserar världen. Alltså jag snurrar ju så fort så att människor bara och man känner sig fan lite som en gud alltså. Funkar det då? Nej, jag leker ju men man jag får ju inspiration i alla fall, så det är ju rätt bra. Var fan kom du ifrån? Nej, alltså som ni inte kan se så är det här min ekonomiska rådgivare Mårten. Alltså jag är inte schizofren eller har någon så här posttraumatisk stress, PMS-grej, utan jag lever bara i ett alternativt universum. Och jag har ju varit arbetslös nu i runt 6 år och det är ett av det bästa som har hänt mig, för jag får ju alltid i världen att finslipa min genreomstöpande humor. Hej mamma. Ja, jag ska betala tillbaka pengarna. Ja, för mat och hyra. Ja, det gör jag. Nej. Nej, men alltså, jo, alltså, hemskt gärna, men alltså, jag sitter och jobbar på en sak just nu. Ja, absolut. Jo, kram. Älskar dig. Ja, hej. 15 years. 15 long years ago today, Sergeant Pepper told the band to play that funky music. Come now and boogie and play that funky music to me, baby. Ja, bostadsbristen är ett faktum. Nej, alltså jag är inte random. Inne på rehab så sa de ju det att jag var det, men det skiter jag i. De kör upp i akterspegeln. Ja, vad är det jag vill säga? Ja, fråga inte mig bara.
Fråga min agentur. Vad heter din agentur? Den heter... Jag tror det är bara... Den heter Svenegan och AB 1592. Egenanställd och arbetslös. Så det är om ni kan era halvfabrikat. Nu gick det fan upp ett ljus för mig. Vadå? Jo, det var ju så här att när jag först kom till Visby här så ville jag känna på stadslivet i er vackra renässansstad. Så jag går ju in på första närmsta bar bara så där liksom och beställer in 10 stycken shottar. Den första och sista sular jag i golvet, för den första smakar jaksvett och den sista fick mig att spy. Det var allt för mig faktiskt. Jag får tacka Visby nu för att jag fick komma och skoja lite mer och sånt där. Och det var allt jag hade att komma med. Take care. Brush your hair. Vi syns när vi syns.